Ja, fittan, jag fick tag i den alltså, shit. Sprang som en jävla apa, men nej, ingen kommer undan spränglen när det behövs alltså. Ingen går på sig rödvitt, förstår ni det? Det är en varning till alla. Ingen går på sig rödvitt, vänta. Där är Snövits egna vakt. Skogsturken, läget? Satan.